Klockan är 07, nej 06, 03. Två jetlagade jetsättare. Jo. Som skulle börja köra lite crossfit så att vi ska hinna till Emelies familj sen som ligger och sover nu. Emily säger någonting om 12 days of Christmas, men I don't fucking know. Det fanns en jättetung workout. Lång i alla fall. Ja. Mm. Vi får se. Jag kan ju ta upp och läsa vad som är. Ja, vi byter om först. Okej, 12 days of Christmas. Vi har tur att få... Gymmet är lite tomt. Nu ska vi se. Det kommer gå till så här. Jag har det här. Det är min kära fru som pratar med sig själv i bakgrunden. En burpee. Så du kommer, varför den heter så här, 12 days of Christmas, är för att det finns en låt som heter så här: On the first day of Christmas, Santa gave to me. Och så säger man one burpee. Sen börjar låten om: On the second day of Christmas, kanske my true love gave to me. Och då går man på två. Så two handstand pushups, one burpee. Sen on the third day of Christmas, three ring dips, two handstand pushups, one. Och så fortsätter vi så till fjärde. Så att vi kommer göra en burpee, sen kommer vi göra två handstand pushups. Sen måste vi alltså tillbaka göra en burpee, sen går vi på trean, då är det ring dips, två handstand pushups, en burpee, sen är det fyra box jumps, tre ring dips, två handstand pushups, en burpee. Så 6 5 4 3 2 1 7 6 5 4 3 2 1 8 7 6 5 3 4 3 2 1. Så håller på så där, så där är 6 kettlebell swings, 7 push-ups, 8 pull-ups, 9 clean and jerks, 10 walking lunges, 11 wall balls, 12 power snatches. Och så står det väldigt viktigt här också att det här är bara mer att man ska ha kul. För att Holsten, jag kan inte andas. Jag blir anfådd av att köra bil numera. Så Emily är liksom så här, Emily sån form när det kommer till kondition, så är jag så här: men du kan köra så här, fast jag klagar över att jag skadar allting. Hon bara: nej, men du kör. Så det är så här, det är lätt att motivera när man är bäst på någonting. Så är det med det i alla fall. Så vi kommer rigga någon kamera här som ja, vi försöker få med allting. Timelapse. Ja. Yes. Bra det. Jag kände bara att jag behövde poängtera en sak med workout, för jag antar att ni kommer lägga märke till det. Och det är att när jag gör mina thrusters så står jag på tå i bottenläget. Därför att jag har problem med ljumsken. Jag kan inte sitta ner utan att jag skulle behöva vara mycket rörligare i anklarna, så jag skulle kunna få en mindre vinkel mellan fot, mellan tå och knä. Men jag är lite för stel och jag antar att det hade varit liksom good enough om jag inte hade haft problem med ljumsken. Men nu när jag har problem med den så måste jag liksom kunna
låta bli att få en för tajt vinkel i limsken. Eller i höften. Och eftersom jag inte har tid att hinna byta om till mina lyftardojer. För den gör egentligen jobbet åt mig i så fall. Då har man en liten klack i hälen så gör att man kommer upp lite mer på tå. Men jag vill inte ha mina lyftaskor under resten av workouten. Så att jag körde lite på tå. Det var egentligen bara det jag ville säga. Älskling har kört sin första vod på väldigt länge. Ja. Och du överlevde. Ja, barely. Ja. Jag fick tiden... Vi räknade neråt nu och jag slutade på 14.01. Så då fick jag alltså tiden 30.59 då. Och capen var på 45 minuter. Och du slutade på 8.37. Eller hur? Ja. Vilket blir alltså 37.36 minuter. Och vad sa jag nu? 37.36 minuter och 23 sekunder. Bra det. Ja. Vill du säga någonting? Nej, jag håller på att redigera en film här bara. Sen är jag nöjd. Okej, okay. Jag ser ut som ett troll! Och min man ser ut som en köttbulle. Mums. I like köttbullar. Åh, vilket härligt ljus av himlen. Jo, det är jättemysigt. Kolla här, fint. Tack till CrossFit Tegen då. Solnavägen 96. Där. Dygnet runt CrossFit. Med nyckel. Eller med kod. Jättesmidigt. Så utan dem hade vi inte kunnat träna idag. Så tack så jättemycket. Alla ni som är beroende av er träning. Och vill få den gjord ni kan relatera. Ja. Och jag hade inte tänkt att träna på julafton. Men nu så här efterhand blir jag jättenöjd. För att mitt pass blev... superbra. Det har varit lagom hårt pass. Väldigt hårt pass. Oh. Det finns någonting... Häng on, får jag bara hoppa in i bilen. Oh. Gud, jag är redan mjölksyra i axeln och telefonen. Häng on. Rumpar med deluxe. Kom on. Köttbulle som sagt. Jag måste den där jackan. Ja. Ja, sitta dissa min jacka. Det är fan en North Face. Den här var ju svindyr 98. Rumpar mig for baby movie. And what? Yes. What jo, men det här är så här, de här workoutsen är lite lumska. På ett bra sätt. Vänta, spänna fast mitt bälte. Den, men att den ser enkel ut och ser nej, den. Nej, utan det är så här, samtidigt som den är ju jobbigare den blir, desto mer kan du hålla på att säga till dig själv så här, ja men ju jobbigare övning desto färre gånger kommer du behöva göra den igen. Eller, ju färre sätt kommer du ha så att när du till exempel har gjort dina 5 thrusters, då vet du att de 4 övningarna som kommer efter den är bara liksom 4, 3, 2, 1 reps. Så att då känner man sig klar. Man är typ klar efter thrusters. Ja, jag håller med. Efter thrusters känner jag också. Ja, men för resten känns inte så jobbig. Så därför har man liksom, man har en crunch time där tjock mängd reps i mitten som man måste liksom avverka. Jag tycker jag alltid när man gör så här få reps, vilken övning den är. Så mentalt så tycker jag att det är jätteskönt. För att mentalt för mig så är det väldigt skönt att få byta övning ofta. Ja, men det är lite så det är den här. Ja, då är det väldigt lätt att bara gå vidare. Sen är ju en burpee är ju dölätt att göra. Den kunde man ju typ räkna bort. Den känns lite så här slarvigt hopbyggd den här om jag ska vara ärlig. Ja, men det var nog lite för att det var julafton säkert. Men, ja. men principen är kul. Den att man börjar om från toppen. Ja. Jag gör ju dock alltid fel på de första. Ja. Men det är för att jag tänker att en burpee, sen är det ju 2 handstand pushups och en burpee. Men där tror jag att jag gjorde en burpee igen. Ja, istället gjorde handstand pushups igen. Ja, så jag gjorde någon för mycket kanske till mig. Jag tycker att det var jättefin. Kolla vad fint. Mm. Det var väldigt fräsch. Kul och blå. Jag tänkte sjunga nationalsången, men jag kom inte på hur den gick. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du där chips och Coca-Cola. Sköna,
Jag älskar dig värnaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina änglar gröna. Jag kan, vad pinsamt, jag kan inte. Jag tror jag sjöng massvis med fel också. Det kommer ju kommentarsfältet annars. Ja. Alltså, ja. Så ja. Så är det. Vi har i alla fall varit i Solna nu då, som sagt. Så nu ska vi hem. Och så ska vi... Hem. Ja, Emily. Nej, nu heter jag Lisela, tänkte du säga. Prata som min mamma. Du äger snart den här också. Jag pratar faktiskt som... Ja, tack. Det borde faktiskt göra det. Jag pratar väldigt likt med mamma. Otroligt likt. Sen tror jag, jag vet inte om jag är så lik. Har vi lika röster också? Eller bara att melodin är lik? Ja, men ni är praktiskt taget samma människor. Så. Ja, men har vi tonen på rösten lik också? Ja, allt. Tycker du det? Alltså, hon ger mig lite mer så här. Vad snart. Ja, men det är inte så. Jag älskar din mamma. Tycker hon är helt underbar. Ja, hon är helt underbar. Alltså, min, jag måste ju säga det. Min mamma är så jäkla cool. Ja, ja. Det får räcka så. Eller vill du berätta varför hon är cool? Eller tycker du att det är lite skrytigt. Vi, ja, det är ju lite skrytigt. Vi säger men... bara så här, Emelies mamma är jävligt cool. Hon är sjukt duktig på det hon gör. Ja, men får man inte skryta om sig? Nej, men det, då kommer det komma någon annan och säga min pappa gör si, min mamma gör så. Så blir min pappa mycket starkare än din. Ja, men jag vill bara säga en sak då. Att min mamma. Tycker du att det är okej att snacka om vad hon gör så här, tycker du? Ja, men jag ska bara säga en sak. Ja, men det är det jag undrar. Det är okej. Och mamma tycker det är okej. Ja, det är lite det jag känner. Kanske hon... Ja, men min mamma är så söt. Hon skulle aldrig någonsin skryta. Ever. Och jag har ju själv inte ens tänkt. Alltså för mig är det så självklart att mamma är så jäkla grym. Så det är knappt så att jag själv reflekterar över det. Men hon jobbar i alla fall på ett, jag behöver väl inte säga någonting mer så då, men hon jobbar på ett coolt yrke där hon är helt ensam tjej. Ja. Och det var faktiskt det jag skulle säga, som jag tyckte var lite coolt. Jobbar i finansvärlden. Väldigt mansdominerad. Väldigt där mans. Där hon en av de top analytiker. Jobs. Ja, hon är riktig affärshaj, tänkte jag säga. Vad heter det? Vi kan väl säga så här, en virtuell high five och fist bump till Liselott för, ja. for sticking up. Ja, for being cool. For being cool. Yes. Köttbulleholsten är ute och skjutsar sin. Körde jag mot rötten. Oj, oj. Ja, polisen är säkert snälla. Åh, det måste vi också berätta. Igår när vi skulle åka till och träna här också. Så körde vi först till deras gamla adress. Vi lyckades skaka fram en gammal adress till CrossFit-tegen. Och då stod ett pendeltåg, var precis vid pendeltåget rälsen. Körde förbi någon polis. Förlåt, behöver du finns en guidning i GPS? Nej, jag tror att jag är på rätt väg. Jag kände dem inte igen mig. Ja, vi får se. Ja, vi får prata klart om det här först då. Då stod det ett pendeltåg i alla fall på paus på rälsen. Och det var, jag vet inte hur många polisbilar, det var extremt många polisbilar och ambulanser. Och så såg vi på pendeltåget sen att ena dörren, det var kanske dörr nummer 3 från fronten, var glaset krossat och hela dörren var helt intryckt i pendeltåget. Nu har inte jag googlat och sett vad det var som hade hänt. Men, och det var brandbilar där också. Min gissning är att... Det enda som kan ha hänt liksom, det är att en, typ en bil eller någonting har kört in ifrån sidan. För den var så extremt liksom, tilltryckt den här dörren. Så att någonting hårt måste ha. Ja, nu kör vi genom stan. Vi kör inte alls rätt, men vi kan ju åka här också. Åk mot Frihamnsplan. Men vart skulle jag... Okej. Jag måste ta fram GPSen nu då. Så att vi... Nej, det måste du inte. Vi hittar. Ta E4 ner 20 i alla fall då. Ja, det var ju ganska ointressant det där. Vi såg en tillbucklad tunnelbana, men vi har ju ingen... Det var väl inte alls så intressant, ja, men jag det var menar jättekult. Bara att, jo, men jag menar, vi har inte det skulle ju varit ganska nice om vi googlade det. Nu säger jag bara, vi googlar det. See ya. Ja, fast oavsett vad det som har hänt så var det ändå väldigt läskigt. Det såg ju typ som en bil hade så här försökt korsa en räls. Där den körde och bara kört rakt in i sidan på tunnelbanan. För det är så svårt att tro att en människa skulle kunna orsaka den där. Ja, Bulken. Eller hur? Bulken i så fall. Eller Mikael Holsten.
i sin jacka. Och jag bara kastade riktigt jävla hårt. Nej, men du skulle ju bara, din jacka skulle absorbera hela smällen. Ja, men det är du så mycket bara så här, massa i den här. Mosas in såhär mysigt här. Ja, nu får vi en liten sightseeing här genom stan då. Men det är skönt, det är julafton så det är... Alltså, det är... God jul förresten! Gud, det har vi inte sagt. Det här blir, god ju, jul. Det här blir ju sent. Men god jul idag. Ja, precis. Så Anton hinner nog inte klippa den här förrän mellan dagen. Nej, det ska vi inte be han göra. Jo, det ska jag visst det. Oj, vilken. Vilken blick. Det är inte en koffe. Kolla vad tomt det här är. Det är helt magiskt att åka runt in i Stockholm när det är så här. Ja, det är inte ofta. 28 days later, snart kommer det en massa zombies och rådans. Bring it. Fan vad roligt det ska vara. Jag undrar om vi inte behöver ta fram. Eller ska vi leta oss? Har vi ja, tid att leta oss? Om jag kommer ut på E4 när jag är 20. Vad fint det var här. Har du tänkt på det? Kul att du avbryter mig. Ja, jag tänkte att jag kör alla Mikael-stil. Nej, men det är ingen fara. Om vi kör mot E4, E20, så kommer vi komma dit jag behöver komma. Ja, dit vi behöver komma. Jag behöver också komma dit, ser du. Ser du? Vi säger väl så. Vad, om jag skulle vilja... Vad skulle jag vilja göra? Jag skulle vilja fråga lite om julmat. Den här mannen här, han äter ju ingen julmat alls förutom köttbullar och djurskinka. Det är ju budgetmat. Det är så jävla dålig mat så jag skäms. Jag tycker att det är jättegott. Jag har aldrig ätit den maten någon annan gång. Ja, fast jag tycker om en sill som min mamma gör som är jättegod. Den är senapssill, men sen vi köper senapssillen, sen blandar vi crème fraîche så att den blir liksom lite krämigare. Och sen ägg. Vi liksom tärnar ägg och lök. Jag vet inte om det är gul lök eller om det är röd lök som vi har i. Men den är i alla fall supergod. Det är min favorit. Och sen älskar jag köttbullarna, såklart. Men jag tror faktiskt det är exakt här vi körde. Nej, men det är inte, älskling. Vi åkte inte alls genom stan. Nej. Jo, det är visst det. Nej, jag fick valet att köra ner eller köra rakt fram. Fast vi har säkert kommit till samma ställe fast via en annan väg. För vi åkte inte... Ja, jag ska inte svära, men jag tror faktiskt inte det. Men vi kan väl höras på vägen ut mot julfirande sen då? Ja. Eller hur? Puss i buss!